för att påvisa. Visa. Precis. Visa. Sträva fram. Ja. Tyst. Sitt. Den här är det också sinnesplan. Sitt. Gå en bit till det, Mikael, så att man strävar lite. Nu har vi kört lite markeringsövningen med den här hunden mot figurant, så nu vet han inte riktigt vad. Hon kommer! Var närmare honom, Jan, så att han får hjälp honom där. Mikael, du måste titta på hunden. Om hunden nu börjar leta spår på marken, då måste du börja agera. Då har du inte rätt intresse. Läs hunden, Mikael. Och så prova nu, och så säger du något. Det som var full fart på dig. Kom igen. Kom igen. Det är precis så hon ska kunna nå dig. Ja. När hunden blir vild så rymmer det. Bra. Bra. Kom igen. Och så kan ni gå lite fram och tillbaka.